Ödesmärkt är ett triangeldrama, eller ja, det är nästan ett fyrangeldrama av Karin Smirnoff som var dotter till Siri von Esser och August Strindberg. Ja, det är dramatik, det är olycklig kärlek, det är missförstånd och ond bråd död. Jag ville sätta upp Ödesmärkt för att den berättar en historia som väldigt sällan berättas på scener i Sverige, som också är skriven i den tiden den berättas, alltså om det icke-heterosexuella livsödet i början av 1900-talet. Det är första gången jag gör en sån här stor produktion med fyra akter och sju skådespelare och ja, musik och dans och allt vad det är. Så det känns superkul. För mig har det varit viktigt att ha ett konstnärligt team, en scenograf, en kompositör, ljussättare som har liksom ett modernt tänk. Vi har liksom blandar gammalt med nytt, musiken, vad gäller scenografin, kostymen. Jag och Daniel, vi har pratat om det när vi började med det här projektet, att pjäsen är ju skriven för 100 år sedan och hur man förhåller sig till en sån text och en sån plats. Då ville vi liksom leka med hur vi kan blanda ihop dåtiden och även nutida referenser i det visuella. Men på ett lite liksom subtilare sätt. Eftersom att historien, som det som pjäsen handlar om, är väldigt aktuellt även idag. Så att det liksom, i helbilden så går det ihop. Men om man tittar lite noggrannare så finns det saker som gömmer sig. I det här så försöker vi blanda många typer av genrer i Ödesmärkt, att vi försöker få med lite fars, lite Norén, lite Stefan och Christer, lite Astrid Lindgren, allt liksom vår svenska kultur de senaste 50 åren. Då försöker vi baka in i en enda sörja, så att det är väl en rörig estetik helt enkelt. Som publik tror jag man kan förvänta sig mycket skratt, lite sätta skrattet i halsgropen, en och annan tår och mycket drama. Och vi har premiär 8 oktober, då spelar vi här i Falun och sen så åker den ut i Dalarna på turné.